Hej, jag heter Truls Mörk. Jag heter Oskar Bergenheim. Vi spelar i Graveyard och det här är vårt avsnitt av Vad har du i påsen? Inget allt för spännande men väldigt bra. Bob Dylans Blond on Blond. En av mina absoluta favoritplattor, absolut sen långt tillbaka. Jag tror jag hörde den här kanske första gången när jag var 14 eller något sånt. Och då, vid den tiden så gillade jag Dylan skitmycket sådär. Men mest tidiga akustiska Dylan var min favorit. Det var lite så jag började liksom spela instrument och allt möjligt, för det var liksom ganska lätt att spela hans låtar, trodde jag i alla fall, eller tyckte jag då. Men i alla fall så började man lyssna på, då, liksom, på det och tyckte det var jävligt coolt med gitarrsolon och speciellt liksom, den typen av liksom, gammaldagsa gitarrsolon som mer hade med liksom, känsla och sound och göra en liksom, kanske teknik och snabbhet och sånt som man hade hört men inte fastnat för så mycket liksom, som kanske var vanligare senare. Vidare in i liksom, den här psykedeliska rocken som blev viktig och liksom, som kanske fortfarande liksom, influerar Graveyard ganska mycket så här 15 år senare, eller vad det är, 20 år. Jag ska se vad jag har i min påse. Det här är inte en platta som kanske har format mig musikaliskt supermycket, men det är ändå en jävla god skiva. En god skiva. Blue Mountain Eagle heter de. Så här fashionabelt för tiden. Aerokrom foto. Jag hittade de här via egentligen jag var insnöd på, eller det är väl kanske fortfarande i och för sig, men med då kanske Neil Young och alla hans olika tidigare projekt och så vidare. Hans mest kända band från början i alla fall. Buffalo Springfield, det fanns en trummis med som hette Dewey Martin, och efter Buffalo Springfield så samlade han ihop något gäng och så bildade han någonting som han kallar för The New Buffalo Springfield. Och det var de här snubbarna i det här bandet. De turnerade lite grann. Vad sa du? Är han med här? Nej, han är inte med. De turnerade lite grann och sådär, och blev stämda av både Neil Young och Steve Stills för att använda det här New Buffalo Springfield namnet. Och det verkar som att de här då tröttnade väl på han, Dewey Martin, så de sparkade honom och spelade in denna plattan. Sen blev det inget mer tyvärr. De har bara gjort den här, men den är jävligt god tycker jag. Mycket fina vokalharmonier och mycket stökig sådär twin guitar madness. Det har ingen sån där wow liksom sensation sådär, men det var väl liksom när man höll på att gräva där bland, ja, som alltid gör liksom, håller på och gräver och försöker hitta nya grejer, eller nya grejer, det blir för fan aldrig det. Men ja, men jag blev ganska så här, oj, det var en av de första sådär plattorna som jag så att säga, på väldigt länge i alla fall, som jag inte hade hört, som jag tyckte var jävligt bra liksom. Så, det är alltid roligt. Okej, den tredje då, som jag tror har influerat oss på ett eller annat sätt båda två, SF Sorrow av Pretty Things. Vad ska man säga om denna då? När fan denna kom 68, och vilken är det i ordningen? Kommer du ihåg det? Nej, fjärde kanske? Fjärde, ja. Ja, men det är något sånt. Men det är väl många som tycker att detta är något slags psykedeliskt mästerverk i genren på något sätt. Ja. Det är jäkligt häftig produktion. Liksom, det är väl inspirerat av liksom,
Beatles och sånt där liksom i studio, hur de jobbar med studion, men de lyckas verkligen ta det till liksom en egen nivå. Ja, men precis. Det låter som har de verkligen haft gott om tid i studion och pysslat och fått fram någonting som är rätt häftigt faktiskt. Ja, men verkligen. Och det är väl också ett av de första så att säga konceptalbumen sådär liksom. En story om den här SF Sorrow. Så. Han har väldigt goda låtar. Men den börjar med att första låten handlar om att han föds och sista låten om att han dör typ. Ja. Är det inte så? Alltså, och allt som händer emellan. Så. Story of his life. Pretty things. Grym. Ja, det är faktiskt bra. Den här är jävligt rockig ändå också för att vara liksom. Ja, men den är superösig. Ja. Verkligen. Stundtals. Cool blandning av liksom rock och så här studio trixande. Den är väldigt brittisk. Extremt brittisk. Så. Det är liksom rätt mörk allting. också liksom. Ja, visst. Titta på baksidan med så här. Tyckte man helt så här tuff och mörk platta. Death heter en låt. Balloon Burning. Den här är liksom ändå stått kanske test of time lite bättre än många andra. Ja, det tycker jag definitivt alltså. Verkligen.